jollain en muksua, niin se tämmönen helppo poneer sitä käneleillä. Vähennä. Det blev stor. Blev det full med vatten? Nej, det blev våt. Vad finns där inne i muggen då? Ingenting. Vippa lite på den, men lite på den. Vad kommer det upp? Bubblor. Och vad finns det i bubblor? Luft. Så att vad händer när ni tryckte ner den? Vad hände? Då blev det luft. Ja, så den blev inte våt inuti? Hej, hej! Gubben? Det är din bröder. Hans skatt har sjunkit ner på botten. Och han skulle vilja dyka efter det, men han har ingen dykardräkt på sig. Och man kan inte dyka sådär djupt utan dykardräkt. Skulle ni kunna hjälpa honom på något sätt att komma ner i skatten? Han vill inte bli våt. Okej, okay. Han är rädd för våt. Han är lite rädd för våt. Och han ska göra det själv. Ja. Behöver ni någon hjälp? Ja. Saker? Mugg. En mugg? Okej. Okay. Bra idé. Gör du något annat? Nej. Ja, nu gick det inte så bra för att han blev ju våt. Gubben och muggen. Hej, nu är vi. Vi tejpar fast honom. Ha ha ha!